Hej och välkomna! Det nya omställningsstudiestödet har varit på tapeten på sistone. Det handlar om att man kan studera och få upp till 80% av lönen upp till en viss nivå. Och förhoppningen är att det här ska vara med och bidra till den kompetensbrist som finns i många branscher. Men kommer det här att lösa kompetensutmaningen eller blir det mest en krusning på ytan? Det ska vi diskutera idag. Välkommen hit Carina Lindfeldt, chef för avdelningen arbetsmarknad på Svenskt Näringsliv. Tackar. Och Lars Löv, överdirektör här på Arbetsförmedlingen. Tackar. Ja, vad säger du då Lars? Är det här svaret på kompetensbristen på arbetsmarknaden? Nej, jag tror inte att det finns något alexanderhugg och det här är alltså inte heller ett alexanderhugg. Men det kan säkert bidra. Jag hoppas verkligen att det kan bidra till en utveckling och att en hel del människor tar en möjlighet att faktiskt utbilda sig. Vi behöver mer utbildning. Och framförallt en möjlighet att utbilda i strukturomvandling som vi har upplevt de senaste åren och kanske fortfarande kommer att uppleva ett tag till. Alltså du Carina, hur mycket ska man hoppas på att det här ska lösa kompetensbristen? Jag delar Lars bild att jag tror man ska se det som en pusselbit. En bland flera olika som behövs för den kompetensbrist som vi ser hos alla våra medlemsföretag. I princip i hela landet, i varenda bransch. Så att en pusselbit som kanske får fler att våga ta steget. Som kanske då inspirerar ytterligare att andra ta steget i nästa fas. Vad är det stora nya med det här för er del skulle du säga? Det stora nya är ju det här att du kan nu inte bara vara ledig för studier utan nu får du också det ekonomiska smörjmedlet för att ta den här chansen. Och det tror jag har varit det som har behövts. Det är ju inte så många som har valt att ta studieledigt, studera på egen bekostnad eller till lån. Mm. Så att här har vi smörjmedlet och nu får vi se hur mycket det faktiskt smörjer också. Vi ska återkomma där med vad ekonomin kan betyda. Vilka skulle du säga Lars kommer att få ta del av det här stödet? Men det riktar sig till de som har ett jobb i stor utsträckning. Då. Så att det är ju inte de som i första hand är våra kunder på Arbetsförmedlingen. Men det är fortfarande viktigt att vi får en möjlighet till rörelse på arbetsmarknaden. Det behöver vara ständig rörelse. För att och kanske de som har en framsynt chef som tycker att det här är något. Ja, men så är det ju absolut också då. Och det är ju en del av fördelarna med att det faktiskt är parterna som har varit med och förhandlat fram det här. Är ju att det finns ett åtagande även från arbetsgivarsidan och inte bara från arbetstagarna. Att faktiskt bidra till att det här blir bra och att vi får en möjlighet för fler att lära sig och komma vidare. Mm. Och ni har nu fått en part till att spela med staten. Ni brukar ju klara på egen hand, parterna. Absolut, och det är ju nytt för oss. Vi är ju duktiga i våra omställningsorganisationer och har ju skött det väldigt väl under många decennier. Så att det blir nytt nu och också ha staten med. Men det betyder ju att vi alla behöver ha lite tyngd på vad vi ska göra. Staten behöver ju då dels leverera de här studiemedlen, om vi säger så, för att folk ska våga ta chansen. Men det som jag känner är nästa fråga framöver nu, det är ju, finns det tillräckligt med utbildningsplatser? Är de som kommer att efterfrågas? Är det kvalitet, kanske digitalt och riktigt relevant? Där har vi inte sett svaret från staten ännu. Nej, vi får se hur det blir med den saken. Omställningsstudiestödet ska hur som helst börja gälla från den 1 januari 2023. Men det har funnits andra typer av stöd tidigare, bland annat i vården. Och där har anställda alltså kunnat få studera och ändå få behålla en stor del av sin lön. För Nadja och Meret så blev det möjligheten för att öka sin kompetens och kanske framförallt att förverkliga sina drömmar. Det är en dröm som jag har haft länge egentligen att vidareutbilda mig till distriktssköterska, så att det är jättekul. Ja, för Nadja var det en dröm som gick i uppfyllelse när hon fick chansen att vidareutbilda sig till distriktssköterska. För både henne och kollegan Meret var det helt avgörande att de fick behålla hela lönen under studierna. Nej, men det har ju betytt allt. Hade jag haft möjlighet och hade jag ju betalt och läst själv för länge, länge sedan. Jag har ju ändå jobbat här i 13 år. Då hade inte jag haft möjlighet till det. För jag har ändå kommit... är inte en ungdom längre, har hus och stora barn och mycket utgifter som måste betalas. Jag har inte möjlighet när man har kommit dit jag är och ta nya studielån och så. Det hade inte jag kunnat. Då hade jag jobbat vidare som vanlig sjuksköterska. Det hade gått i pension. I hela landet råder det brist på specialistsjuksköterskor och nästan samtliga regioner har brist på grundutbildade sjuksköterskor. Enligt Socialstyrelsen. Men att det skulle bli större brist på vanliga sjuksköterskor om många valde att specialisera sig, det tror inte Nadja och Meret.
man är ju alltid sjuksköterska i grunden. Även om man vidareutbildar sig till barnmorska eller som jag då, både distrikt och anestesi, så är jag ju sjuksköterska och det är ju en jättetrygghet. Jag tror att det hellre blir motsatt, att det blir en mer attraktiv arbetsplats för sjuksköterskor att söka till när man har den här möjligheten att kunna vidareutbilda sig och kunna göra ett bättre jobb helt enkelt med det man håller på med. Förutom att den nya arbetstiteln gjort det möjligt för Nadja att utföra mer avancerad vård på sin arbetsplats har utbildningen även breddat hennes ställning på arbetsmarknaden. Det har ju breddat mig. Jag har ju stora möjligheter att byta jobb. Jag kan jobba på vårdcentral och ha egen mottagning. Jag kan jobba på barnavårdcentral. Så att marknaden blir ju också mycket bredare för mig. Ja, Lars, här har vi många goda argument att vidareutbilda sig. Nadja och Merete gick en utbildning. Ett annat system som vården har haft. Vad tror du just att ekonomin spelar för roll då? Men vi vet ju att en av de stora utmaningarna för oss med alla som vi vill liksom lotsa mot studier är att motivera för studier. Och det är klart att ekonomin är en del av att motivera till studier. Men det är även annat då, om självförverkligande förstås då, som är viktigt. Mm. Men självklart är det ekonomin. Och precis som vi hör här så är det ju personer som har liksom byggt upp en ekonomisk situation som gör att man har en stabilitet och har behov av en viss stabilitet. Så tryggheten och säkerheten är absolut viktig. Hur ser ni på risken då att människor väljer att lämna ett bristyrke för att vidareutbilda sig möjligen till ett annat eller till ett tredje, så att man liksom på något sätt har flyttat problemet? Vad säger du om det, Carina? Nej, men det där är en fråga som diskuterades både mellan parterna i hög utsträckning och i relation till staten. Och jag tror att vi måste se att vi i Sverige har ju i grunden en ganska stel arbetsmarknad. Alltså den här ökade rörligheten som ju bland annat det här är tanken att det ska bidra till, ser man positivt på. Sen kommer det givetvis i varje enskilt fall att kunna upplevas jobbigt. Men precis så som jag tyckte att inslaget visade, så finns det så många positiva effekter av att man kan ta ytterligare steg i sitt yrkesliv eller till någonting helt annat som man kanske har drömt om. Och det är klart att då blir det en plats för någon annan som möjligen någon också har drömt om. Så jag ser det positiva i helheten i det här. Sen kommer det givetvis att kunna vara ställen där det är jobbigt. Men det är inte bristen i sig som är det väsentliga, utan det är att vi måste få en ökad kompetens på totalen och en ökad rörlighet. Håller du med? Jag håller med om det. Vi kan ju inte låsa fast människor i arbeten som de kanske i längden sedan kanske inte trivs med heller. Mm. Utan den här rörligheten är ju bra både för arbetsmarknaden och för arbetsgivare och för individer, tror jag. Det har ju varit ett väldigt stort intresse för det här, att söka det här stödet. Vi ska återkomma till det. Men det har visat sig att hälften av de som har sökt hittills, ungefär, kommer från offentlig sektor. Och för CSN, som administrerar alla ansökningar, så kom det som något av en överraskning. Det nya omställningsstudiestödet lockar. Nästan fyra gånger så många som kommer få beviljat omställningsstudiestöd har sökt. Hittills har CSN fått in över 21 000 ansökningar. Majoriteten av de som sökt är kvinnor i åldern 30-50 år. Cirka hälften av alla sökande kommer från den privata sektorn och hälften från den offentliga. Något som förvånar. Och då vet vi att fördelningen på arbetsmarknaden ser annorlunda ut. För där är det ungefär 2/3 som arbetar privat. Så här är det väl något förvånande då att det är så pass många som har ansökt som tillhör den offentliga sektorn. Och kan man se från vilka yrken de kommer ifrån? Ja, vi har inte riktigt hunnit bilda oss en uppfattning om det än. Men vid en så här första anblick så ser det ut som att det är många som arbetar inom vård och omsorg. När det gäller yrkesinriktning så är det många som läser olika lärarutbildningar. Och sen så kan vi också se att sjuksköterskeutbildning och polisutbildning är populärt. Ett enormt intresse för att söka det här. Är det förvånande? Vad säger du, Lars? Nej, det tycker jag inte. Vi har ju sett en tendens de senaste åren när vi också sett strukturomvandlingen som i och för sig fick en liten extra skjuts av pandemin när flera fick möjlighet av andra skäl och fundera på om de skulle plugga vidare. Så är jag inte så förvånad. Men det är också så att det kanske har funnits ett uppdämt behov av just de här ekonomiska skälen. Att det finns många som har velat men ändå inte riktigt vågat ta steget. Så att det är inte helt förvånande. Vad säger du, Carina? Är det förvånande?
Kanske något, men jag tror man ska vara medveten om att det är säkert många som också passar på att testa ett nytt system. Egentligen oavsett om huruvida de uppfyller kraven eller inte, för det är ju förhållandevis tufft regelverk att ta sig igenom. Men även om man nu skulle leva upp till kraven så kommer ju inte alla som vill, i alla fall i den här omgången, att få beviljat. Vad säger ni, borde man då skjutsa in mer pengar i systemet? Som systemet är uppbyggt så kommer det att skjutsas in pengar över tid tills det är fullt utbyggt mer pengar. Och man ska också vara medveten om att vi som parter har ju varit noggranna med att det finns en påse pengar för privat sektor och en påse pengar för det offentliga. Så att vi inte blandar ihop de delarna. Okej. Nu går vi in i ganska bistra tider, lågkonjunktur. Och enligt en relativt ny undersökning så är var fjärde arbetstagare orolig för att förlora jobbet. Vad tror ni, kan den här reformen påverka arbetslösheten på kort eller kanske på lång sikt? Vad tror du, Lars? Ja, men, tider av arbetslöshet är ju ett alldeles utmärkt tillfälle att faktiskt passa på att studera om man får en möjlighet då. Men samtidigt så tror vi också att många arbetsgivare nog kommer också vara, utav kompetensbrist själv, vara väldigt rädd om den arbetskraft man har. Så man kommer att hålla lite längre än man kanske hade gjort annars då i den arbetskraft man har. Man håller kvar i sin personal. Vi gissar att det kommer vara så. Men det kommer absolut att påverka. Vi ser ju nu att det finns en tendens till fler varsel och så. Så att vi kommer ju gå emot en högre arbetslöshet. Mm. Det är den bedömning vi gör också. Men, så att det kommer absolut att påverka. Och det är ju ett tillfälle man har. Och det kan också påskynda strukturomvandlingen. Så det jobb man har lämnat är inte alls säkert att det finns kvar. Då måste man ju ha förmågan att ha ett annat jobb. Vad tror du, Carina, när det gäller arbetslösheten? Kan den här reformen påverka? Man kan ju hoppas det. Det är ju så. Vi ser ju varslen nu. Det börjar komma. Jag tror också att man håller i de nyckelpersoner man har så länge som möjligt. Den erfarenheten har vi också från korttidsarbete där vi hade den möjligheten. Men man ska vara medveten om att de här studiemöjligheterna finns ju också när det är omställning. Och det ska bli väldigt spännande att se hur man från den vägledning och rådgivning vi bidrar med från omställningsorganisationerna får personerna som då är i omställning att ta nya steg i yrkeslivet. Otroligt spännande att få följa. För ni vill gärna att man kommer till omställningsorganisationerna först. Varför är det viktigt? Nej, men det är just det där. För parten är det viktigt att kunna erbjuda den här vägledningen, rådgivningen från personer som är oerhört skickliga på det. Många gånger kanske det är så att du går och funderar på vad du vill med ditt yrkesliv. Du kanske pratar med dina kollegor, du kanske pratar med din chef. Men det kanske inte känns som den riktigt neutrala arenan att prata med. Men den får du ju på en omställningsorganisation. Dessutom är det ju vi som skriver intyget till CSN. Så att det finns en poäng att komma till oss först. Det låter klokt. Avslutningsvis då. Vad tror ni att det här omställningsstudiestödet kan få för effekter? Dels på en personligt plan, men kanske också på en slags samhällelig nivå. Vad tror du, Lars? Ja, men det är klart att på det personliga planet så hoppas jag att de som får möjlighet verkligen tar chansen och att man utvecklas. Men det är ju som vi har sagt förut att det handlar ju om att öka rörligheten och skapa förutsättningar för att förbättra kompetensförsörjningen och hela funktionssättet. Då. Mm. Men det är klart att det är för en väldigt begränsad del av arbetsmarknaden som stödet är tillgängligt. Då. Det finns många andra som har behov av att förflytta sin position på arbetsmarknaden också. Så att i alla fall. Så vi får ju inte dra för stora växlar på det, men jag tror att det är en viktig pusselbit. Det begrepp som du använder, Carina. Då. Men vad tror du, på personlig nivå kan man må bättre av det här till och med? Vad tror du? Ja, men jag tror faktiskt det. Jag har varit runt nu och pratat med jättemånga företag och det är klart att titt som tätt så är det så att man känner att det kanske är vägs ände på den här arbetsplatsen. Det tror jag nog många av oss kanske har känt att det är dags att börja röra på sig och man kanske inte har någon dialog, men man kanske till och med inte mår riktigt toppen. Och då är det ju alldeles utmärkt att ta den där vägledningen, rådgivningen, för att fundera på om jag borde röra på mig. Och hellre det i så fall, om det kan bidra till det, än att man sitter kvar, mår ännu sämre och så småningom kanske hamnar i en sjukskrivning. Så att, kan det ha den extra bidragande effekten så ser jag positivt på det. Spännande, vi ska se var resultaten landar. Men med detta sätter vi punkt för idag. Tack så mycket för att ni kom hit. Tack. Och tack så mycket för att du tittade.